Hej. Ha det bra. Ja. Ser du på samman? Ja. Hur är sikarna? Vad hon? Jag har till Lille Beauty. Okej, det där är din synsikt. Jag måste vara filma. Jag hjälper. Kolla, vi gör det. Då är det kul. Jag har fått allt liksom på film. Halsiken. Jag tycker. Se på honom.